God morgon, god morgon. Nu har vi gått upp lite tidigare och då är klockan bara 8 och solen har precis gått upp. För nu ska vi åka till husbilsfirman igen för att få tätat våra två luckor i taket. För att AC-vatten rinner in. Det blir intressant. Och sen ska de även göra en fuktkontroll, årlig fuktkontroll på husbilen. Ursäkta. Och sen ska de även göra en årlig fuktkontroll då på husbilen. Så man testar taket och ser att det inte läcker in någon annanstans också. Men ja, det blir mot Malaga idag. Just nu är vi strax väster om Torre de... Nej. Torre del Mar. Del Mar var det. Så åker vi till Malaga och sen åker vi tillbaka förbi här. Så kör vi på östkusten mot lite norrut för att möta upp Saras föräldrar. Eller ska det bli en överraskning kanske? Nej. Eller? Ja, för YouTube menar du? Ja. Ja. Ta det sen. Ja. Nej, men det blir lite körande idag. Lite husbilsfirma, lite live kanske. Lite restaurangbesök i väntan på att bilen blir klar. Ja, häng med. Ja, där rullar husbilen iväg och in under händerna av en mekaniker. Jag tyckte det såg så jäkla tajt uppe vid, eftersom eftersom den lutar Ja, just det, så ser man inte riktigt. Ja, nej, så det tar 4 timmar, om 3-4 timmar sa de egentligen, men han sa justera det till, ja men klockan 2 kan vi vara tillbaka. Ja, exakt. Så vi får väl vara tillbaka här lite innan det då, kanske. Ja, vi är här vid 1:30 igen. Ja. Där är hon också. Ja. Jag trodde inte hon var här när hon inte... Hon var upptagen. Ja, oj. Och det vi hittade igår när vi... Ska vi gå ner här? Det vi hittade igår när vi kopplade in eller ur elen... Det var att eluttaget inne i husbilen, eller inte uttaget, men när jag hade stoppat in sladden så var själva sladden lös. Då visade det sig att de här 3 piggarna som går ut, som man kopplar in den här blåa sladden på, de satt lösa. Så de började kolla på det nu direkt och så bara, vi får gå, ta in den och skruva lite på den. Eller de skulle ta loss den och se att allting ser bra ut inuti också. Så kanske de replacear den sen. Men ja, nu ska vi slå ihjäl 3-4 timmar då. Utan det här är nymålat, personbil. Utan personbil. Ska vi gå till shoppingcentret eller? Det är ändå 4 timmar. Ja, det gör vi. Så nu blir det shopping eller fika på shoppingcenter. Ja, det är massor med glas där. Jaha. Måste vi nästan slå in, men det finns ju bara en väg att gå här. Det är då man också hoppas att de faktiskt tar emot en hund på shoppingcentret, men det måste de väl göra. Alltså det är ju utomhus. Ja just det, du gick ju igenom hela där. Ja, det mesta är utomhus, så det ska väl gå bra.
parfymeria. Ja. Det är inte lätt. Det är inte lätt att hålla undan nosen då inte. Då har vi i alla fall tagit oss till Plaza Mayor. Det var lite knölig väg dit faktiskt. Men vi hittade bästa vägen tror vi. Och så har vi varit och besökt Apple Store, fast ingen riktig Apple Store utan ja, vad det nu hette. Men det jag försökte göra var att lämna in datorn, för jag har ju råkat få en lite spild med öl och lite sånt. När Zorro har slitit bort bordet. Så vi... Men det skulle ta alldeles för lång tid att fixa det, så jag testar och rengör den själv. Sen får man väl lämna in den på riktigt någon gång när man blir så still lite längre, för hon ville ha den, hon ville skicka en offert i eftermiddag och sen ha den en vecka eller två. Eller skicka bort den en vecka eller två. Nu hittar han. Nails and Beauty. Ja. Men vi köpte då istället ett par AirPods. Nej, vad säger jag? AirTags heter det. Jag får visa lite hur det funkar sen. AirTags. Spännande. Både fötter och händer hade jag kunnat fixa här. Ja. Nej, Plaza Mayor, stort köpcenter. Finns på lite olika ställen i Spanien vad jag har förstått. Det är som en kedja. Mm. Nu kör vi vidare. Ja. Tack. Då har vi suttit och käkat lite. Inne på ett Plaza Mayor. På ett plaza i Plaza Mayor. Och här flyger ju flygplanen rakt ovanför. Vad var det jag skulle säga nu? Jo, vi fick informationen från husbilsfirman. Vi behöver mer tid. Och då blir det liksom 3,5-4 timmar till. Nej, vad blir det? 3 timmar till. Bara för att de har ju 2 timmars siesta. Så då blir det ju liksom, även fast de bara vill ha en halvtimme till, så blir det 2,5 timme. Så, men det var någon som skulle jobba på lunchrasten, fick vi bekräftat. Så att det blir väl... Det var bara ett litet flygplan där. Det var någon som skulle jobba i alla fall på lunchen. Gracias. Och nu är vi på ett köpcenter. Då är det munskydd på förutom när man käkar. Eller sitter ner, antar jag. Ja, det ser ut så. Vill du ha en sån? Vi måste gå titta. Ja, vi går och tittar på Lego-grejer. Vi har ju flera timmar att plå igen. Ja. Ännu fler timmar. Ja, från början hade vi bara 3 timmar. Nej, 4 timmar. 4 timmar. Men nu blir det ju många fler. Inte glömt. Ja, det är Lego nu. Ja, det var det. Men det är mini-Lego. Inte Lego-Lego. Nej, pixel art. Cool. Hallå! Nu har vi slagit oss ner för att vänta på att våran bil blir klar. Och återigen är det fredag. Så vi får väl se om det blir någon live. Vi ska försöka köra en live som vanligt vid 16:15, men det kan ju bli lite från bilen när vi kör eller något sånt där, eftersom vi ska köra vidare. Men hur som helst, nu ska jag plocka upp mina AirTags som jag har köpt. Och det här är egentligen små runda ringar som är som en GPS-sändare som man lägger i bilen eller i ryggsäcken eller sätter på sin hund. Så vi får väl experimentera lite. Vi köpte ett 4-pack här. Ska vi se. 2 där. 2 där. Det verkar vara 4. Och det enda man behöver göra, vad jag har förstått, jag ska ta min telefon här. Det är att ta en sån här.
Och just nu sitter ju klistermärket på här. Jag tror att man tar bort klistermärket. Vi ska se. Latest blåtand. Ja, blåtand har jag. Jag kan ta bort mina ena öre här. Blåtand och pull the tab when ready to use. Ja. Tar man bort klistermärket. Så tar man bort klistermärket här. Man väntar lite på flygplanen ska passera. Så tar man bort klistergrejen och så rycker man ur den här. Så nu sattes den igång. Den gjorde lite ljud tror jag. Ja, man behöver tydligen uppdatera iPhonen då till den senaste, men jag trodde jag hade gjort det då. Knäppt. Ja, får återkomma. Okej, ett nytt försök nu då. AirTags, bra grejer för att tracka saker. Jag har nu öppnat en av dem och satt igång. Jag behövde ominstallera telefonen för att få den senaste mjukvaran för att kunna stödja det. Så en av dem ligger i min ryggsäck nu. Så nu kan jag tracka min ryggsäck om det är någon som snor den och springer iväg med den. Det är väl bra, tror jag. Men det jag tänkte visa då var bara lite snabbt om man tar en sån här och öppnar den. Tar bort klistergrejerna och så. Och där sätter den igång och spelar lite ljud. Och då ska vi mappa den också då. Och den här tänkte jag vi ska ha på Zorro. Där kommer den. Pang. Tar vi anslut. Och ska vi välja namn på den här. Bagage. Nej, han är ingen cykel heller. Vi väljer ett anpassat namn och skriver Zorro. El Perro. Nej, Zorro blir bra. Ange en emoji som ska representera. Ja, en hund. Bra. Och nu är det här taggad till Zorro. Och nu ska vi komma på ett sätt att få på den här på Zorro då. Och det blir att vi har köpt en liten sån här. Jag tänker att vi ska montera fast den här då. Vilket håll fram och bak på de här. Så borde det vara. Och så lägger man den snett. Så nu har vi en liten tagg som vi kan sätta på Zorro på något sätt. Och då skulle man kunna träna den precis som den är nu. Faktiskt. Rätt in på hans halsband. Så kan vi följa Zorro i realtid och hitta honom i skogen om han springer bort. Jag kan ta hans halsband då. Så här har vi ju en namnskylt. Och den andra grejen som vi har på Zorro är en rabiesgrej. Ja, smutsig som tusan. Åh jäklar vad smutsig den har glidits mot. Ja men ditt telefonnummer kan man fortfarande läsa här i alla fall, det är bra. Så vi trä på den här. Så vi se hur vi ska där. Se om det här funkar. Det blir lite tyngre för Zorro, men då kan vi släppa honom helt lös och sen hitta honom. Nej. Det vill vi inte göra i alla fall. Men man vet ju aldrig, utifall att. Så där. Det är så mycket grejer på dem. Ja, vi kanske ska fästa den på. Vi kanske ska fästa den i det här tyget istället. Ja. Ja, så då sätter vi på honom. Så kan vi testa det sen när vi går härifrån. Att du går lite före mig så kan jag se om jag kan hitta honom. Kan vi lika köra gömma? Ni går och gömmer er så ska jag hitta er. Ja, nej. Vi får väl se vad vi hittar på.
Ja, då ska vi bara döda lite fler timmar innan vi får tillbaka våran husbil. Jag har suttit lite grann med datorn här och rensat lite minne från datorn. Och våra datorer, eller telefoner, har blivit skitvarma nu i solen. Vi har ett litet så här soltak. Men det känns som den tar sig emellan här och... Ja, jag ska rycka ur min. Japp. Ha det så bra så länge så ser vi om de har fixat allting med husbilen. Vi hoppas ju på det. Så får vi se hur långt vi kommer idag. Ha det bra så länge. Ja. Ja, det är inte helt optimalt att promenera i Spanien bland bilar och runt IKEA till ett köpcenter. Det kan man säga. Jag vet inte om ni såg, men det var gräs efter på andra sidan övergångsställen här mitt i mellan övergångsställena där. Men vi har IKEA bakom oss. Det är Sverige det. Eller? Ägs de av något annat nu? Nej. Som Volvo blir uppköpt av Kina och sånt. Men det är för jäkla varmt. Och nu är vi snart tillbaka vid husbilsfirman. Och hoppas på att husbilen är färdig. Så att vi kan sätta oss och köra. Och köra igång en live kanske. Vi får väl se. Det är så varmt. Såg du vad jag såg? Nej. Nej, jag såg inte heller våran bil ute. Utan den är fortfarande kvar. Där inne? Ja, jag såg den inte. Men hon skrev ju... Ja, just det. 16:05. Ja, just det. Och nu är klockan bara 4. Ja, det var bra. Ja. Här är i alla fall stället vi hoppas har fixat våra tak och taklucka. Här står den här och blinkar. Ja. Ha, ska vi se om vi kan gå in där. Kanske gå in och chilla lite. Ja, vi får sätta på oss munskydden här och se om vi kan få vila inomhus. Det är väldigt varmt. Vi har gått. Den står kvar. Ja, det är bra. Här är den. Ja, de har tvättat taket i alla fall. Ja, nu får vi se. De är inte klara än, så det är vi... Vi får återkomma. Ja, det är ju in där då, till vänster. Nu har vi kört färdigt. Vi körde kanske 2,5 timme, någonting sånt. Så det var inte så farligt egentligen. Men efter en het varm dag på ett köpcenter och bara suttit och svettats, så är man rätt slut nu. Vi försökte köra lite live där, men det gick ju sådär. Jag fick ju sjunga massa för att vi körde genom tunnlar. Men nu har vi i alla fall kommit fram till ett ställe som vi hittade på kartan och bara svängde in här, och så mötte vi lite husbilar och tänkte, nej, då är det fullt. Men så var det inte fullt. Och sen när vi väl kommer fram, då känner jag igen mig. Och då var det inte att vi har varit här förut, utan då känner jag mig från hon youtuberskan som heter Rebecca. Då har hon varit här för typ 2 filmer sedan. Så det här heter Roquetas de Mar. Och det ligger lite på en udde. Så här ska vi stå över natten. Kanske om vi stannar en dag till. Men vi ska faktiskt upp och möta upp Saras föräldrar, som sagt. Så ja, vi får se vad vi gör imorgon. Men de hade ju en liten pool här på området. Fast uppställd pool istället för nedgrävd. Men det blir nog en liten dusch bara. Och sen blir det bakåtliggande. Men ja, nu ska jag gå ut med Zorro. Klockan är, vad är hon?
halv nio. Så här sent brukar vi inte komma fram om vi inte har reserverat innan. Men ja, nu tar vi och slår ihop och slår ner sängen. Och Sara håller på att koppla i elen redan. Nej, jag tar ett varm med Sara och så lägger vi oss och sover lite. Ha det så bra och tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa film om inte förr. Ja, nej, det var väl det. Kram på er.